berätta kort om vad det är här och ser idag? Det här är ett pre-launch-event för Nintendo Switch. Så att här visar vi upp Nintendo Switch och de spelen som kommer vid lanseringen, eller lanseringsperioden. Så det är Legend of Zelda, Breath of the Wild. Så tycker du att det skiljer sig från tidigare Zelda-spel? Det är väldigt öppen värld och man ser ju väldigt långt. Man får den här lite Ocarina of Time-känslan som var när man spelade den för första gången. Det är 1-2 Switch och vi har även spel som kommer lite längre fram som Splatoon 2, Mario Kart Deluxe, vi har Snipper Clips och vi har även lite tredjepartsspel här, så det finns till exempel Just Dance. Hur länge har ni förberett eventet? Ja, i alla fall över en månad. När man jobbar med Nintendo så är det ofta ganska kort varsel eftersom så mycket grejer är hemliga. Men ungefär en månad. Så det har varit ganska intensivt. Hur upplevde du att intresset har varit från allmänheten och media? Jättestort. Det är ju lite speciellt eftersom det är både en bärbar och stationär konsol. Vilket aldrig hänt riktigt förut i den här omfattningen på det här sättet. Och det är så många sätt man kan använda den ganska fritt. Så det är ju verkligen en nyheten. Det är innovativt, kreativt. Det känns väldigt storslaget och mäktigt så på alla sätt och vis. Vissa kommer nog älska den just för att den är så flexibel. Och andra kommer ju älska den för att den har bättre grafik, bättre ljud, den där tekniska aspekterna. Självklart. Och sen finns det ju de som kommer älska den bara för att det kommer fantastiska spel till den. Tjena, Fredrik och Thomas från CDON.com här. Idag är vi uppe på Spicehalla på deras Nintendo Switch-event. Och vi har precis testat Nintendo Switch och vi måste säga att vi älskar den så här långt. Förhandsboka ert exemplar idag på CDON.com och kom ihåg att det är ett begränsat antal till lanseringen, så boka den nu. Tack för oss.